Vill du ta mitt intro? Nej. Nej, sluta. Jag är Amanda Lundgren, jag är från Lidingö. Min farsa är svinrik, han brukar köpa svindyrt. Bunt mig! Nej, det blir inget. Hej babes, hoppas allt superduper bra med er. Idag så ska jag och Mirabelle Lundgren göra en video. Ja, ja. Och vi ska inte själva reagera på tjejtrender 2018. Nej. Och det här är då del två. Ja, det är del två, det finns en video på Mirabelles kanal som ni får Mirabelles. Men vad då? Vad ska jag säga? Bella. Okej, okay. Syrans kanal. Han är min lilla syster och jag är en stor syster. Vi är halvsyskon, men vi är som riktiga syskon. Mm. Vad gör du med? Ja, det var stelt. Okej. Vi har väldigt fin besök idag. Jag tänkte så här, vi kan inte sitta själva här och bara, det här är tjejtrenden och det här tycker vi. Nej. Så vi bjöd in en kille. Och vem är det? Ja, vem är det? Det är vår fina vän Olof Games från Skåne. Tjena! Nu är jag här, boft. Nu är jag här. Ja, perfekt. Sapsar. Prenumerera på oss tre babes. Väldigt viktigt, va? Mm. Res ända hit bara för att göra videon. Otroligt. Ja, nästan det. Lilla stackars Olle är här på besök på min kanal. Han har också en YouTube-kanal. Tyvärr, där han sitter och runkar och har kul. Wrong car slope. Det roliga är det, om det är om du tar med det också. För det skulle inte förvåna mig om hon klipper med sånt. Jag kommer ta med det. Nej, alltså. Fokus nu. Fokus. Jag har letat upp lite trender. Kalvin. Med Calvin Klein. Eller jag säger Calvin Klein. Under Calvin Klein. Calvin Klein. Det är värsta alltså, jag har hört. Ja. Vad tycker du? Ja, alltså bara... Boft. Det är marke. Ja, okej, det är fint. Så. Aha, fint. Ja, du får betygsätta här. Eller ska jag säga... Säg något fint då bara. 0-5. Ja, det är som en tennismatch nu när ni snackar så här. 3. En 3 och 5. Ja, otroligt. Olof. Otroligt. Okej, och nästa grej, Uggs. Vad heter det? Uggs. Jag har aldrig hört talas om bluft. Du vet han visste, du vet. Alltså, Uggs, skorna. Alltså, jag hoppas att du inte bryr mig. Jag har aldrig hört talas om det. Men är du... Alltså jag tror, alltså såhär, jag brukar inte kolla på killars skor sådär. Det är killar! Ja men åh! Det är tjejtrender! Alltså den här var kanske inte 2014. Ja men jag tänkte vad fan, ja men loft. Har du aldrig sett dem här? Nej. Alltså jag har inte tänkt på, alltså i den färgen har jag sett många, men det är inte så att jag tänker på, åh det är ju dem. Det blir inget med det. Alltså de såg ju inte, de var inte fula. Nej, varför Uggs då? Men, varför Uggs? Ja, vad får Uggs i betyg? Ja, ja. Om Olof får. Ja men det, de såg lite mysiga ut också. Ja de är det, de är asköna, det känns som tofflor. Ja det är typ så här, vad heter det, befordrat inuti. Ja, varmt och skönt. Varmt och skönt. Nej men, alltså så här, det är vad jag ser om jag tycker att de är snygga. Alltså är det det? Vad tycker du? Ja men det var de. De var så mysiga och fina. Gillar du mysiga grejer? Ja det gör jag. Det är mysigt när det är mysigt, otroligt. 4 av 5. Vi vill passa på att säga att min fina vän Olle från Skåne, han har en egen YouTube-kanal. Viktigt att poängtera att jag var från Skåne också, precis som att de inte redan hör det. Där gjorde jag bort det. Där gjorde du bort det. Ja, i alla fall, in och prenumerera. Han heter Olle McDulle. Ja, det får de göra om de vill. Om de vill. Inget är påtvingat. Hatar ni mig så får ni gärna dislika mina videos också, det är viktigt. Eller dislika den här. Ja. Om du hatar Olle, dislika den här videon och lägga en fin kommentar. Fin kille. Då går vi vidare. Ja, nästa. Vad är kamouflage Victor? Man ser typ inte med det. Ja, men... Det är fräckt. Tycker du? Jag tycker det är coolt. Mm. Det är väl coolt, det beror på vem som har och hur man bär upp det. Ja, men Antonia, hon gör det bra, tycker jag. Mm. Mm-hmm. Det är min kompis. Mm. Exakt samma byxor har jag i min garderob. På med dem, bloft. Nej, det blir inget. Och de, kamouflagebyxorna. Ja, men de är fräcka, de får sig 4 av 5. Kul! Och det här vet inte jag om du har sett, men de här. Nästa trend, det är, vad kallar man dem då? Armband, alltså det är tofsar, fast det är rosett på liksom. Ah.
Och så sitter de så här på. Du får väl visa, du har ju ett par, du kan bara gå och hämta. Alltså ska jag vara ärlig så tycker jag ju, alltså typ så vanliga armband är snyggare, som det är typ en länk eller något sånt, sånt. Jag har ju en sån här själv, Bloft. Det är bara något läderaktigt shit. Men en tofs, det får du gärna ha någon annanstans. De här är skitdyra. Ja, men det handlar inte om pengarna, Bloft. Ja, men de här kostar typ 50 kronor styck på vissa affärer. Men, du är en tofs. Alltså så en tofs. Du ska inte, en tofs ska du inte ha, det ska du ha någon annanstans. Vad ska man ha den någonstans? Ja men den ska vara här. Ja men man kanske måste ha den på armen. Rör mig hårt också. Otroligt, oj nu blir det intimt. Det går vi av med illa kvickt. Ja det får du sluta. Ja 0 till 5. Ja det är 0. Det finns inte, den ska väck. Va? Det finns, det ska inte existera någon mer. Nej, okej. Bootcut-byxor. Faktiskt tycker jag det är jäkligt snyggt. Jag tycker det. Mysigt. Det är lite annorlunda att se att det går boft. Woo! Sådär. Ja. Man sa det som de Big Grease, vet ni? Ja, jag vet. Stay in the lane. Nej, det är ju 80-tal typ. Ja, eller ja, men de har kommit tillbaka. Ja. Ja, men det är fint. 85. Ja, och 3,5. Mm. Ja, det är ganska bra ändå, det är många killar som inte gillar trenden när det går utåt så här. Ja men det är lite fränt. Det är lite fränt. Sen har vi någonting Amanda brukar bära väldigt ofta. Va? Vadå? Yoga pants. Ja men vad brukar vi inte bära yoga pants ganska mycket? Jo, förut hela tiden. Är det som gymbyxor? Ja, det är det. Nu är det ju så att jag har aldrig, alltså så här, stirrat in Amanda på det sättet. Så att det här med yoga pants, i vanliga fall är det ju jäkligt snyggt. I vanliga fall. Ja så men alltså om vi bortser att boft, du inte har det. Oh! Står det. Så är det snyggt. Okej. Okay. Ja. 0-5. Men du är snygg i dem också, men jag du har inte sett någonting. Nej, jag har sett lite här på varorna. Det är det. Du har inte kommit någon annanstans. Nej. Jag har en fin kille. Jag har inte på sig då. Helt rätt. Det blev inget. 0-5. Ja men det är 4,5. Alltså, vilken är den bästa delen av yogabyxor då? Ja men det är ju att det spänner till här, uppe. Det är ingen annanstans. Någonstans. Nej. Isabel Marans skor. Det är ju, alltså, man är ju nästan lite livrädd för att säga vad man tycker. För jag vet ju inte om ni har. Nej, de har det här har vi inte. Ja men det är bra för de så fula ut. Rent ut sagt för jävligt. Aj, aj, aj. Jag tycker de är snygga. Nej. Det beror på hur man bär upp dem. Typ Linn och de brukar vara bra på att bära upp sådana skor. Hur mycket kostar de resten? 4,500. Det ser inte så ut. Aj då. De ser missfärgade ut också. Är det mock eller vad är det? Jag vet inte, det kanske är det. Jag tror det. Kåborre med. Nej, de var inte snygga. Bort med dem. Det blir. Nu har vi den sista trenden. Men du får ju säga vad det är innan också. Så det här fattar fan inte jag. Ja, kolla. Det är tjejer som har hoodie och så du vet det snarare att man knyter det. Jag visste inte att det här var en trend så här liksom att man knyter. Det där. Alltså va? Jag hade ingen aning om att det här var en trend. Jag visste det. Alltså jag har märkt det att folk har börjat göra det. Ja. Och när man för jag minns att för flera år sedan att jag gjorde det någon gång så här och då så bara det där så för jävligt ut och så bara boom. Nej, var det någon som gjorde det så på riktigt? Ja ja, alltså så att det bara det så för jävligt ut, men alltså så jag skiter i vilket, alltså det. Va? Jag tycker det är skitsnyggt. Ja ja, men alltså jag det är alltså snyggt utan också. Jaha, det är snyggt jag också. Jag precis, det är men det är snyggare med det där tycker jag. Ja, det är inte ja. Det är en extra toft. Ja. Ett life hack då. Men det är bara lite Liksom. Snöra rackar liksom så är det sapp choklart. Otroligt. 0-5. Ja just det, 0-5. Ja men, ja då blir det, möts vi på hälften där. 2,5. 2,5 för snörningen. Vad hade du fått om du hade varit rakt ner sådär? Förlåt? Om du hade varit rakt ner utan splurt. Alltså bara snörna hänger med någon. Ja men då. Ja men, alltså kan ni fatta att jag sitter på din kanal och betygsätter snören? Ja! Nej, det var ett samtal sen, det var så att med. Vad får den i betyg om den hänger ner? Nu måste du svara. Ja men, vad ska jag svara på det? Så här, ja, det tycker jag. De hänger. Jo men. Så. Men det är casual, det är vanligt liksom. Men ja, men då kan man ju inte så att jag tänker så, vad snyggt att snörerna hänger ner. Ja, som du alltid har gjort så. I alla hör. Jo.
Sen så knyter jag och då blir det mycket snyggare. Ja, inte på den här kanske, men man kan ju inte ha en dragkedja och knyta. Det blir skitfult. Oh. Kanske nya trenden. Nej, men det tänker jag inte betygsätta. Det blir inget. Nej, det blir inget. Det blir inget. Men tack för att båda de här två babesen vill gästa min kanal. Och sen får ni inte glömma att likea. Tumma upp. Tumma upp om ni vill ha fler såna videos. Alltså så här betygsätter tjejtrender och killtrender och alla andra trender. Det tycker jag också. Vill se mer av Olle McDulle får ni också tumma ner. Mm. Ja. Värsta jag har. Puss och kram.